Hejsan svejsen! Jag är samma Katrina och du är på samma YouTube-kanal Mås mat. Hur mycket vet du om tjejer? Vet du att vi, jag menar tjejer och kvinnor, kan hålla vad vi lovar? Nej? Då får du titta på följande video. Nu sätter vi igång. Ska vi hänga till skolan då? Det kan vara hos mig. Ska vi det? Men hallå? Va? Alltså vad är det? Inget. Men säg. Måste jag? Snälla säg. Okej. Och vi kommer tillbaka för att översätta. Ska vi hänga till skolan då? Ska vi hänga efter skolan en dag? Should we, or are we going to hang out after school someday? And here I want to underline hänger, spend time to hang out, and en dag someday. Det kan vara hos mig. Vi kan vara hos mig. We can be at my place. Ska vi det? Ska vi det? Should we? Will we? Men hallå? Va? Hallå? Hallå? Are you here? Alltså vad är det? Alltså, vad är det? Alltså, vad är det? So, what's going on? Vad är det? Inget. Inget. Nothing. Men säg. Men säg. But say. Måste jag? Måste jag? Should I? Snälla säg. Snälla säg. Please, I beg you say it. Okej. Men du får lova att inte säga till någon. Jag lovar. Jag tror jag har blivit kär i Samir igen. Va? Har du? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Oj, min grupp har gympa först idag. Jag måste gå. Hej då! Hej då. Men du får lova att inte säga till någon. Okej, men du får lova att inte säga till någon. Och en liten spoiler. Om du vill att folk bevarar din hemlighet, berätta inte för någon. Aldrig. Och om du hör jag lovar, är det 100% rött ljus för att säga vad du kanske vill säga, men aldrig gör det. En liten tip. Så. Men du får lova att inte säga till någon. Okej, men du får lova att inte säga till någon. But you shall promise that you will say it to no one. Jag lovar. Jag lovar, I promise. Jag tror jag har blivit kär i Samir igen. Jag tror att jag blir kär i Samir igen. I think I fall in love with Samir again. En bra fras, fall in love with, blir kär i. Va? Har du? Va? Har du? What have you? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Ja, jag tror det. Jag vet inte. Yeah, I think so. I suppose so, but I don't know. Oj, min grupp har gympa först idag. Oj, min grupp har gympa först idag. Oj, but my class has physical education, or whatever you call it, class for physical education only today, so she kind of must go straight away. Jag måste gå. Hej då! Jag måste gå. I must go. Hej då. Bye bye. Hej då. Hej då. Bye bye. What? Är du kär i Samir?
Igen? Jamina, du får lov att inte säga till någon. Men vet du vad Rut sa till mig idag? What? What? It's obvious. Är hon kär i Samir? Igen? Är hon kär i Samir igen? Is she in love with Samir again? Jamina, du får lov att inte säga till någon. Men vet du vad Rut sa till mig idag? Jemina, du får lova att inte säga det till någon. Men vet du vad Rut sa idag? Jemina, you must promise that you will not say this to anyone. You will not tell this to anyone. But do you know what Rut has said to me today? Rut är kär i Samir. Och om tid ska de bli ihop. Rut och Samir? Va? Är de kära? Sjukt! Åh, jag dör. Obs, hemligt. Okay. Rut är kär i Samir. Rut är kär i Samir. So Rut is in love with Samir. Och om tid ska de bli ihop. OMG, ska de bli ihop? Oh my god. Will they start dating? Will they end up together? Rut och Samir? Va? Rut och Samir. Rut and Samir. Är de kära? Va? Är de kära? What? Are they in love? Sjukt! Vad högt. It was here. Vad högt. Vad högt. It's insane. Åh, jag dör. Jag dör. Det är ganska rolig fras. Jag dör. Vi översätter som I just dropped dead. Obs, hemligt. Obs, hemligt. Obs is shortening for observera. So obs, hemligt is attention, keep it in mind that it's totally secret. What? För att de har pussats. Alltså jag lovar, det är sant. Åh, vad roligt! Siri, va? Har de pussats? Gud, vad kul. Nej, vad kul. Jag tror att de är jättekära. Ja, Leila sa det. Ja, de höll varandra i handen. Va? Ja, jag lovar. Jag tror det var dig som sa. Ja, alltså på riktigt. De är kära. Det här är Nej, jag ska inte säga. Lovar. Ska inte säga. Jag lovar. Jag lovar. Jag lovar. What? För att de har pussats. What? Tror du de har pussats? What do you think they have kissed each other? And before we go on, remember that to kiss på svenska pussar and English kiss that will be in Swedish like kissar is to urinate. Just keep that in mind. Alltså jag lovar. Det är sant. But I promise it's true. Det är sant. Och vad roligt. Vad roligt. That's so great. It's so nice. Siri sa det. Siri said that. They were fast. Va? Har de pussats? What have they kissed each other? Gud vad kul. Gud vad kul. Jesus, that's so good. Nej, vad kul. No way. It's great. Vad kul. Jag tror att de är jättekära. I think that they are so much in love. They are beloved. Ja, Leila sa det. Ja, yes, Leila said that. Ja, de höll varandra i handen. Yes, they hold their hands. Bra fras. Hold hands, håller varandra i handen. Va? What? Ja, jag lovar. Yes, I promise.
Jag tror det var Daisy som sa det. Yes, I think it was Daisy that said that. Ja, alltså på Men Siri, är det sant? But Siri, is it truth? Ja, alltså på riktigt. De är kära. Yes, in any case, it's for real. They are in love. Det här är hemligt. But it's a secret, so keep it in secret. Nej, jag ska inte säga. No way, I'm not going to tell anyone. Lovar. Lovar, inte säga. I promise, I will not say anyone. Jag lovar. Jag lovar, I promise. Har du träffat Svenska idag då? tyst. Men vadå? Jag trodde du ville se honom. Har du träffat Samir idag då? Har du träffat Samir ändå? Have you met Samir då? Tyst. Tyst, hush! Men vadå? Men vadå? Well? Jag trodde du ville se honom. Jag trodde du vill se honom. Well, I thought you wanted to see him. Nej, no. Hej Charlie. Hej, alltså vad coolt att du och Samir är ihop. Va? Nej, var fick du det här ifrån? Alla vet, hela klassen. Vad har du gjort? Alltså du fick ju inte säga till någon. Men bara... Hej Charlie. Hello Charlie. Hej, alltså vad coolt att du och Samir är ihop. Hej, alltså vad kul att du och Samir är ihop. Hello, just in short, it's so great that you and Samir are together. Just write down that alltså can be translated as in short or in brief. Va? Nej, var fick du det här ifrån? Va? Nej, var fick du det härifrån? What? No, where did you get this information from? Alla vet, hela klassen. Alla vet, hela klassen. Everyone knows in the class. Vad har du gjort? Vad har du gjort? What have you done? Alltså du fick ju inte säga till någon. Alltså, du fick ju inte säga till någon. But you shouldn't tell about this anyone. Men jag bara... But I just... Hur kan du vara så taskig? Nej, hur kunde det bli så här? Vad ska jag göra? Anna, vänta! Hur kan du vara så taskig? Hur kan du vara så taskig? How can you be so mean, rude, shitty, maybe? Så taskig, mean, rude, bad, even shitty. Nej, hur kunde det bli så här? Nej, hur kunde det bli så här? No, how could it turn out like this? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? What will I do? What I'm going to do? Anna. Anna, vänta! Anna, vänta. Anna, wait a minute. Allihopa, tyst nu. Innan vi börjar så har Siri något hon vill säga till er allihopa. Jo, jag har gjort en dum grej. Allihopa, tyst nu. Allihopa, tyst nu. Everybody, quiet now. Tyst nu, quiet now. Innan vi börjar så har Siri något hon vill säga till er allihopa.
Innan vi börjar så här Siri något hon vill säga till er allihopa. Before we start, here Siri has something to say, has a wish or wants to say something to all of you. Jo, jag har gjort en dum grej. You har gjort en dum grej. Yeah, I have done a stupid thing. Dum, stupid. Tack för att du sa till hela klassen att det där med mig och Samir inte var sant. Såklart. Det var ju mitt fel från början. Ja, det var det faktiskt. Ja, det var ju egentligen ditt fel. Tack för att du sa till hela klassen att det där med mig och Samir inte var sant. Tack för att du sa till hela klassen om mig och Samir inte var sant. Thank you that you said to all the classmates that it was not truth about me and Samir. Såklart. Såklart, of course. Det var ju mitt fel från början. Det var ju mitt fel från början. Yeah, because it was my fail, my mistake from the beginning. Ja, det var det faktiskt. Ja, det var det faktiskt. Yeah, it was for real. Ja, det var ju egentligen ditt fel. Ja, det var ju egentligen ditt fel. Ja, allt var ju egentligen ditt fel. Yeah, everything was just actually your mistake. Så där. Jag hoppas att dina hemligheter stannar bakom stängda dörrarna. Och för nu säger jag hej då och tills vi ses igen.